Hur ska ni veta sanningen? Vi tar ett exempel här. På Mjölkgatans dagis hittar vi ett barn som vi kallar Fredrik. Fredrik fick godis av sin fader som han tog med sig till dagiset. På dagiset går även en elev som vi kallar Mohammed. Mohammed såg att Fredrik hade godis med sig till dagiset. Mohammed frågade inte Fredrik om godis utan ville bara ha godiset helt enkelt och slog på Fredrik och sen tog godiset. När fröken kommer in till rummet säger Fredrik till fröken att Mohammed har tagit godis av honom. Fröken då konfronterar Mohammed och frågar: Mohammed, har du tagit godis ifrån Fredrik? Varpå Mohammed svarar nej. Fredrik ljuger. Fröken tittar då på Fredrik med en ond blick och säger: hur vågar du påstå och anklaga någon så? Och sen går fröken därifrån. Nästa dag kommer Fredrik igen till dagiset med godis som han har fått ifrån fader. Mohammed blir avundsjuk inombords igen och väljer att slå på Fredrik och stjäla godiset. Den här gången ser andra barn runt om vad som pågår. Mohammed säger att de kan få godis av Mohammed om de håller tyst. Annars ska de få stryk dem också. Om de säger någonting till fröken eller någon annan så ska de dö, säger han. Fröken kommer in den här gången och ser att Fredrik ligger på golvet nedslagen och säger: vad är det som har hänt här? Varpå Mohammed säger: ja, Fredrik försökte attackera mig för han påstår att jag är en tjuv. Och fröken frågar alla andra barnen: vad är det som har hänt här? Berätta nu, förklara här, vad är det som händer här inne egentligen? Varför ligger Fredrik nedslagen där på golvet? Varpå de andra barnen svarar att det är som Mohammed säger. Fröken frågar Fredrik, men den här gången så vill Fredrik inte svara utan han säger istället: min fader är chef över det här dagiset. Och då väljer Mohammed att säga: du är bara en brevbärare. Chefen över det här dagiset har inga söner, han kan inte få barn. Fredrik går till sin fader och berättar vad som har hänt och varför han inte har godiset kvar som han hade fått av sin fader. Fader blir rasande och han bestämmer sig för att sparka fröknarna och kasta ut barnen som var korrupta. Han anställde nya fröknar och tog in andra barn och gav Fredrik mera godis. Den här gången, varje gång Fredrik gick utanför dagiset, så började Mohammed och de andra som varit utkastade att börja förfölja Fredrik. De försökte hela tiden smutskasta honom, förstöra för honom, prata illa om honom, ljuga om honom, allt vad de kunde, för att nu var ju de arga att de inte fick gå på Mjölkgatans dagis längre. Mohammed var slug, han insåg att han inte kunde smutskasta Fredrik öppet, då skulle Mohammed se dålig ut. Så han började smöra det för de andra eleverna och fröknarna utanför dagiset, så att till slut de inne på dagiset blev också lurade och till slut lyssnade inte på fader och tog tillbaks Mohammed och de andra barnen in på dagiset igen. Den här gången hade även Mohammed mutat och hotat fröknarna. Nu var Fredrik helt ensam inne på dagiset. Vem tror du på? Husets ägare hade satt upp ett företag och ett vakttorn. Vakttornet skulle vakta så att det inte kom in några tjuvar och företaget skulle skötas av dem som husets ägare hade bestämt. Men för att vakttornet inte lyssnade på husets ägare så lyckades tjuven komma in. Tjuven kom in och han började stjäla pengar från företaget och han började ljuga för de anställda att de inte skulle lyssna på husets ägare. Tjuven ville sen börja bygga sina byggnader in i huset. Sina rum, sina sätt, sina slags saker.
Han ville även ta allting som husets ägare hade gett till de anställda. Ni vet väl hur det är med ett företag. Ju mer andel någon har i ett företag, desto mer bestämmer de. Det här vet tjuven. Han ville ta större andel i företaget och han försökte med alla sätt han kunde. Han försökte skämta om det, han försökte vara en god människa, han försökte allting. Han gjorde precis allting enligt reglerna så att ni skulle tro att han var del av husets ägare. Men det var han inte. När husets ägare kommer tillbaka för att se vad som pågår med företaget så ser han att det är ingen som lyssnar på honom längre. De har valt att lyssna på tjuven. Vad tror ni att husets ägare kommer göra? James började jobba på ett nytt företag. Efter ett tag kommer en ny arbetare in som vi kallar Johan. Johan blev snabbt känd som en mytoman. En mytoman är en sådan som sjukaktigt ljuger. Ändå valde arbetarna att lyssna på Johan, ta in honom som vän och tro på honom som person. När James sen inser att Johan ljuger om honom påstår han detta för sina vänner på jobbet, men de tror inte på honom. De tycker att James är knäpp. Varför skulle Johan ljuga om James? Och de fortsatte lyssna på mytomanen som de ändå visste om är mytoman. Johan insåg att han inte längre kunde hålla dessa lögner om James och han var tvungen att spela ett spel. Han försökte sedan då skaffa en licens om att bli präst för att se ut och vara den sanne. Johan flyttade sen till James hemstad. När James sen kommer hem till sin hemstad är det ingen som hör eller tror på honom. James fader säger åt James att om James ljuger så kommer han vara för evigt utkastad ifrån faders hus. James påpekar detta för folket i sin hemstad, men de vill ändå inte tro på honom. Vem tror du på? Det var dags för bröllop. Och de som arrangerade bröllopet hade två lådor. Ena lådan var fylld med vita gafflar. Den andra lådan var fylld med blåa gafflar. Bröllopsarrangören bestämde sig för att använda de vita gafflarna. De blåa gafflarna hörde detta och blev avundsjuka. De insåg att de inte skulle bli använda. Så de började smyga sig in i den vita gaffellådan och tog med sig andra vita gafflar med dem. När bröllopsarrangören väl kom och skulle duka ut gafflarna insåg de att det saknades massa vita gafflar. De blåa gafflarna trodde att bröllopsarrangörerna skulle använda blåa gafflarna som reserver. Men bröllopsarrangörerna gick bara ut och köpte nya vita gafflar.